Hej allihopa, jag hade verkligen önskat och trott att jag skulle kunna befinna mig hos er i ett mer fysiskt skick. Nu är jag med er ändå och hoppas få träffa er i andra tillfällen. Så det här blev ändå en möjlighet att få ett samtal om det som jag tycker är viktigt på idrottens område och också en del av det som gäller för Stockholm. Vad är det som är viktigt inom idrotten tycker du framförallt? Ja, det är ju att se till att det här ideella engagemanget kan hållas vid liv. För om vi inte har det så skulle en stor del av idrotten falla samman. Sen har vi ju en ny idrottspolitik där vi betonar barnrättsperspektivet. Det är viktigt att det också finns med i alla beslut. Att det finns som en kunskap från de stora förbunden in till minsta klubb, skulle jag säga. Det är viktigt att idrottslyftet också fyller den funktion som vi har önskat. Det vill säga att fler unga får möjlighet att hitta sin idrott. Och att man väljer att fortsätta idrotta helst hela livet. Nu har idrottslyftet funnits ganska länge. Känner du dig nöjd med vad som har hänt hittills? Ja, det får jag lov att säga att jag gör. Jag har rest en hel del i Sverige och mött flera olika idrotter. Sen har jag en del synpunkter på det. Det kan vi återkomma till sen. Nu har ju också Centrum för idrottsforskning gjort sin första analys, kan man väl säga, av idrottslyftet, hur det fungerar, och pekat på en del brister. Och de är viktiga, tycker jag, att vi dels tar på allvar de synpunkter som man får fram. Och den dialogen vill jag också påbörja med Riksidrottsförbundet. Vad är det främst du vill påtala då utifrån det? Det är ju en farhåga som fanns från början att man kanske inte når de barn och unga som är störst behov av att hitta sin idrott. Utan att det fortfarande går väldigt mycket av idrottslyftets pengar till de stora förbunden, till de stora sporterna, till de mer välmående kommunerna. Det här är inte något nytt problem, men nu är frågan hur gör vi nu för att nå dem som är ännu större behov av de här möjligheterna och av pengarna. Har du hittat några intressanta förslag hittills? Ja, det finns väl en del idéer, men det är ju kanske inte framförallt det som Centrum för idrottsforskning har koncentrerat på, utan man har ju mätt hur medlen har fördelats. Så att det får ju bli en diskussion med RF och som RF sen får föra sinsemellan eller emellan förbunden och klubbarna. Du var själv ute i Nacka för 2 år sedan. Vad är dina minnen därifrån? Ja, det var dans bland annat. Att det var många killar som dansade. Och det här har vi också sett i det som gäller en annan del av mitt arbete, kulturen. Där dansen har ju fått en helt annan status bland unga. När man väljer att ha det som tillvalsämne i skolan, hur man kan kombinera dans och matematik. Men att dansen också börjar bli lite häftig. Och det är roligt, tycker jag, om det inte bara är tjejer som dansar utan även killar, och att man kan koppla till olika former av dans. Vi pratade tidigare här om det ideella ledarskapet lite grann. I Stockholmsregionen då finns det 150 000 ideella ledare. Hur ska man behålla alla de här ideella ledarna inom idrotten? För siffror visar nu på att det är en tendens att det finns ett minskat intresse för att vara ideell ledare. Hur ska man få folk att komma dit och inte få betalt för att hjälpa föreningar? Alltså jag tror inte att det är någon risk för att idealiteten skulle försvinna. Nu är det väl kanske många andra som konkurrerar om det ideella. Det gör man inte minst på den sociala sidan. Idrotten har ju haft, kan man säga, ett försteg där. Och mycket av engagemanget är kopplat till att egna barn idrottar. Men kompetensutveckling är naturligtvis en del i detta. Och det finns ju också som en bit i idrottslyftet. För man ska känna också som en ledare att man inte bara ger och ger, utan man också kan få. Och sen kan det vara olika beroende på vad man behöver och vad klubben behöver. Sen tror jag inte vi kan tro länge att ett ideellt engagemang kan hålla i decennier som det har varit förut. Men att det är betydelsefullt och att många fortfarande vill göra en ideell insats, det tycker jag är tydligt. När du säger att det inte ska hålla som det har gjort förut, hur tror du att det kommer förändras då? Ja, men jag har ju varit på flera stämmor och årsmöten där många trotjänare har tackats av. Och det är ju rörande, för en del har kanske fungerat som klubbens sekreterare eller kassör ibland i decennier. Och det är naturligtvis en stor insats. Det finns också problem i det.
Därför att det finns ju också många som kanske har hindrats på vägen och stoppats och som inte har fått möjlighet att komma fram eller att föreslå förändringar. Därför att det sitter en del som bevakar sina intressen, om man ska vara alldeles ärlig. Så det finns en dubbelhet i det. Att man kan prova olika ideella uppdrag, att man kan utvecklas också som ideell ledare. Om det här med kompetensutveckling, att det kan locka nya ledare. Tänker du då på till exempel SISU idrottsutbildarna, att man lockar unga människor med kurser? Det kan det ju vara. Det har ju visat sig också att det kan vara värdefullt för ett CV för en ung människa när han eller hon vill gå vidare till studier, till jobb, att visa att man varit engagerad inom en idrott. Det kan betyda väldigt mycket. Och det har vi kanske inte alltid lyft fram. Vad jag också skulle önska, för jag tycker att det är ett bekymmer att trots att idrotten är gränslös, trots att den är internationell, så är den i någon mening också väldigt ursvensk. Det är viktigt att vi får in människor med en annan bakgrund. Sverige ser inte ut idag som det gjorde för 50 år sedan. En drygt 1 miljon svenskar har annan bakgrund, kommer från andra delar av världen. De har också sin plats, sin givna plats i idrotten, även som ledare. Stockholmsregionen är den region i Sverige som växer snabbast. 37 000 flyttade in förra året. Men anläggningsbristen i vår region här visar sig att ungefär är ungefär dubbelt så mycket tillgång till anläggningar på andra orter i landet som mot i Stockholm. Hur tror du att samhället kan hjälpa till där för att de här nya som flyttar in ska få plats i föreningslivet när föreningar idag tackar nej till medlemmar? Jag vet att Regina Kevius, som är idrottsborgarråd i Stockholm, har både diskuterat och funderat mycket över den frågan här med spontan idrott. För att det är en sak med stora arenor, men det finns också behov av mindre. Det kan vara att man har bra slingor som är belysta. Man kan, om man vill jogga eller springa eller åka skidor beroende på säsong. Att det kan vara en annan form kanske av utemiljö, lekplatser, mindre planer för att spela fotboll eller kanske basket eller någonting på. Så att det är en fråga naturligtvis med de som planerar Stockholms stad nu. Sen är det många anläggningar som behöver rustas upp, och det är ju också omfattande kostnader. Det talas ibland om simhallarna, och det är ju, man vill inte påstå en tickande bomb, men i alla fall ett rejält orosmoment. Intressant att du nämner det här med uteslingor och sånt där för skidåkning och sånt där. För ofta så känner de här idrotterna som använder skogen som sin arena att de glöms bort. Har du upplevt det också som idrottsminister, att många känner att de större idrotterna får lite för mycket alltså plats och uppmärksamhet runt de här frågorna? Absolut. Det är väl kanske det som har förvånat mig mest som idrottsminister. När jag läser idrottssidorna på ett annat sätt än jag gjorde när jag var mer vanlig tidningsläsare, det är hur oerhört dominerande framförallt två sporter är. Året runt skulle jag vilja säga. Är det inte allsvenskan här, så bevakar man ju fotbollen i andra delar av Europa. Och samma sak kan gälla hockeyn. Alltså det finns 70-tal specialidrotter inom Riksidrottsförbundet. De får inte särskilt mycket utrymme. Och därför har det också varit roligt när jag har besökt skolor runt om i landet där man visar på alla alternativ. Om man inte gillar fotboll eller hockey, vad finns det då? Det finns väldigt mycket. Och det här tycker jag att man har tagit till sig, och att man också nu öppnar för ett samarbete med Svenskt Friluftsliv tycker jag är viktigt. Därför att det måste inte vara en organiserad idrott, om man nu inte gillar det, i en klubb. Det viktiga är att man kommer ut, att man motionerar, att man mår bra. Och då har också Svenskt Friluftsliv en hel del att erbjuda.